Ja, alla som har sett bland annat kommer till en ny video och idag så köp på Surfers och du går snabbt fram. Vi har väldigt många spelare här, det är 24 av 24 och ja, det här är MC Gamer V2 och gud vad jag är taggad, det är lite småbugg och sånt där shit. Men sånt får man leva med helt, det är lite buggar oftast från början. Det brukar vara så när man skaffar något helt nytt, det går nästan omöjligt att skaffa utan buggar. Men detta nya system, jag bara älskar det, allt det här med friends och sånt där, det är väldigt, väldigt nice lite helt. Och om ni vill adda mig som friends så bara gör det, jag kommer accepta varenda en av er. Så det är bara adda mig en friend helt enkelt. Jag har inte riktigt koll på hur man gör det där än, jag har inte kollat upp det så mycket, men jag tycker i alla fall det är riktigt, riktigt nice. Så ja, det är riktigt inte så mycket att snacka om, jag har inte kört MC på ett tag. Jag har haft lite problem med att göra med serverna och sånt där. Jag har typ inte kommit igen, kraschat och sånt vidare. Sånt äckligt som jag inte vill vara med om. Så ja, det är lite sad antar jag, men ja, jag vet inte riktigt. Det är väl bara att köra på. Nu verkar det fungera som det ska, så det blir bara att köra på. En diamant, en klockren fin diamant. Undrar om vi verkligen borde gå in här och kolla hur stackad han är och hur stark vi tror att han är. Han kan bronstas lite tvärt bara. Okej, okay, det ville inte göra. Man kunde tydligen inte tabba hans namn, så det betyder nog att han är disguised eller någonting. Jag vet inte, det kanske är något med nya uppdateringar att göra. I don't really know. Inte riktigt koll på det där. Okej, okay, det där rådet var ganska bra för jag gjorde exakt så att han inte kunde komma åt mig. Okej, okay, han är ganska död nu. Om inte annat typ superhacks. Kom, men kom igen, dö. Så ja. Vänta, är någon där? Åh dem, åh dem, åh dem. Alltså fishing rod alltså, det räddar mig så i många situationer. Det är ju galet. Okej, okay, han verkar vara lite, han verkar lite galen och vill springa efter mig lite fort. Jag kan droppa den där köttbrytet, så kan han vill ta upp den. Och nej, okej, okay, skit i det då. Alltså, jag hade faktiskt jobbat hårt för att få tag i den där, så tycker jag att du borde ta tag i det man får och inte bara säga nej och springa iväg från dina problem. Du måste ta hand om dina problem och göra det du måste göra helt enkelt. Så jag kommer säkert dö om jag hoppar över här. Jag är död nu, hej då. Hej då världen, hej då världen, hej då världen. Han dog. Och du ska dö nu. Men jag blev skiträdd, jag ska bli skiten nu. Men jag vände mig och så överdrevde och så bara poff, one hit. Men inte annan one hit här, hade jag varit död. Okej, okay, han vågade inte hoppa över, så det var väldigt bra. Det var nog dött om han hade gjort det. Jag hade väldigt, väldigt tur också att jag fick den här one-hit med den där killen, annars hade jag varit väldigt död. Så ja, det är väldigt nice. Jag har lite problem med mitt internet för tillfället på grund av någon anledning. Jag vet inte riktigt faktiskt. Det är bara så att alltså det helt plötsligt kan det gå ner, det är som att bli dedosad. Helt plötsligt kan det bara helt plötsligt sluta fungera. Alltså jag har kommit in på en hemsida eller någonting och det är antagligen DDoS. Så varje gång jag typ loggar in på min Skype så blir det så och sånt där skit, jag vet inte vad det är riktigt. Så just nu kör jag internetdelning, jag använder inte mitt vanliga internet utan kör internetdelning. Och det funkar väl hyfsat bra, men nu kan dra för slash ping, det finns inte längre. Eller skrev jag rätt, slash ping, ja. Okej då. Jag antar att det inte finns längre, eller så är det något annat man måste skriva. Jag vet inte riktigt. I don't really know. Okej, okay, kom igen, kom igen, kom igen. Där kommer skjutan. Sen så går vi in här. Han är död. Och så är det väl lite tyst här. Jag vet inte varför vi fokuserar riktigt. Det var ju ganska easy fight egentligen. Men japp, om någon annan så vill jag fokusera ändå. För att få det så bra som möjligt, I guess. Vi ser den här understreckfasan. Han är en riktigt stor fasa. Oh, det här. Applåder. Applåder för mina skämt som är så bra. Come at me. Da-da-da-da. Jag dör, varför dör jag? Det är inte okej, mannen. Da-da-da, what the fuck is that? Okej, jag är jättedålig, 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 jättedålig. La-la-la-la-la-la. Kom inte upp mig. What-up? Nej, försök inte ens, försök inte ens. Tänk äta mat. Gå upp hit. Och så nu kan han inte ens se mig. För att han är blind. Okej, okay. Om vi gör lite så här sneaky attack. Så, vänta, är jag superhorig? Ja, det är det. Team versus hacks. Är det någon hacker här? Okej, okay, snälla få ett slag på mig. Men, åh, ska jag skjuta en pilbåge på dig? Mm. Inte okej, okay, jag slåss, då skjuter jag tillbaka, okej. Okay. Team versus hacks. Vänta,
Men, de menar att jag var den där hackern alltså. Jag trodde jag var superhorig. Eftersom att jag är disguised. Men, oh my god. Han hackar ju. Typ. Halvt. Jag vet inte. Okej. Kom inte hit. Var den jag? Kom inte hit. Okej. Jag måste typ äta mat. Det här är inte bra alltså. Inte bra alls. Jag äter den här svampstuvningen. Och sen så ska vi snart gå in i fight. Nu kör vi. Så nice. Vi vann helt enkelt så här survival games spelet. Så hoppas ni gillar den här videon. Skulle kunna nå upp till ända 200 likes. Det är ett stort mål helt enkelt. Så om vi skulle kunna nå det så kommer jag bli grymt motiverad. Ha det bra tillsammans. Lämna en jävla fin kommentar också så jag har något att läsa på kvällarna. Ha det bra. Vi ses. Bye!